Hej, idag kommer jag färga mina ögonbryn. Just nu är jag helt osminkad och det syns ju på mina ögonbryn för jag har ganska glesa. Däremot så är de ganska, de är tjocka och långa och sådär. Så jag måste ju trimma dem och nappa dem och sådär. Men idag kommer jag färga med Refectosil. Det märket använder jag här på salongen. Och då kommer vi ha oxidant till ögonbrynen. Och det här är ju väteperoxiden för att aktivera färgen så att den går in på stråna. Och då finns det olika typer. Det finns flytande, den här ser ut som vatten liksom. Och så finns det en krämform som är lite som ser ut som ett vitt lotion ungefär. Och det är lite smaksak vad man tycker om. Jag tycker om den i krämform eftersom då blir det ju, den blir liksom tjockare och den är lite mer lättarbetad. När man blandar den flytande oxidanten med färgen så blir den ändå krämig, men den kan vara lite svårblandad just i början sådär. Det jag kommer blanda idag är svart och blåsvart. Den blåsvarta blir inte sådär riktigt blåsvart som när man köper hårfärg och sånt. Utan den ger lite mer svarta, mer intensitet bara. Den svarta blir mer liksom natursvart, nästan sådär brunsvart mot den blåsvarta. Så därför blandar jag, för då tycker jag att det tar bättre. Eftersom mina är ju ganska mörk. De är ju typ svart egentligen, men jag vill ha lite mer. Och sen så tycker jag om effekten man får när man lägger det på huden. Att man verkligen får ifyllda bryn. Så det man behöver är någonting att blanda i. Jag har ju då en Refectosil-skål, men det går bra med en, alltså typ bara blanda på en tallrik eller någonting. Sen när man köper de här färgtuberna, då får man en liten, typ som en liten plastpinne. Däremot så tycker jag inte att det är optimalt att lägga på ögonbrynen. Det är jättebra när man ska lägga färg på fransarna och sådär. Men på brynen då tycker jag det är lättare att använda en snedskuren pensel. Precis som när man fyller i sin egna bryn. För då, annars blir det lätt att man missar några gliper och just så här under till att det inte kanske blir en fin jämn linje ner till. Så då kommer jag ju blanda nu i den här skålen. Ska jag försöka visa er så ni ser hur det ser ut när man blandar. Och alltså man tar ungefär 1 cm av varje färg. Så man ska ha totalt ungefär 2 cm färg. Jag vet inte om man ser så stor skillnad på färgerna, men man ser att den här är ju lite mer svartbrun och den här är lite intensitet. Den är ju liksom lite kallare i färgen. Så kommer jag ju blanda med krämvätet. Då ska man ha lika delar och då får man ju använda ögonmåttet då, så vi ser här om jag kan göra det. Typ så. Där ser det ut. Och då använder jag min pensel och blandar. Det är lite svårt att blanda samtidigt och visa, men då rör man liksom bara ihop. Och ibland så brukar jag nästan trycka lite på själva färgkrämen. För då separerar man och då är det lite lättare att blanda. Annars får man blanda lite längre. Men man ser också när det är helt blandat, för då finns det inga färggrynor kvar. Nu vet inte jag de här färgerna man köper till ögonbryn och fransar, så när man köper ut på Kix och Åhléns och sådär. Jag vet inte riktigt hur de funkar, men jag tror de är ganska liknande. Jag har för mig att jag köpte det för typ 100 år sedan, men jag kan inte direkt så här komma ihåg vad det var för någonting, men jag tror inte det var något så konstigt jämfört med det här. Det är nog i princip samma sak. Sen nu när jag kommer, nu kommer jag ha mina glasögon på mig, för annars vet jag någonting. Och så, ja, nu skulle jag ju gå och hämta en spegel också. Ett ögonblick. Det kan vara bra om jag ser någonting. Då får man
man inte ha för mycket färg på penseln. För annars så kommer det, precis som när du fyller i din egna bryn, så kommer du ha typ världens klick där. Och så får man ju se till så att man verkligen fyller i där man ska. Man ska ju inte liksom lägga över hela huden här. Eftersom då kommer det ju se ut som att du har världens buskigaste bryn. Så man får ju verkligen bara fylla i där man ska. Och även om man har, som jag har ganska mycket hårstrån, nu kanske inte det syns så tydligt, men jag har ganska mycket hårstrån upp till. Och jag noppar ju aldrig där uppe, men då låter jag ju bara bli att fylla i där. För då blir det ju mer markant mot det här som jag faktiskt vill framhäva. Ska vi se, så då får man ju, man får ju liksom fylla i precis som man vill. Om man vill börja i ytterkant eller om man vill börja här fram till som jag gör. För jag tycker att det är enklast. Nu tror inte jag att jag visade er hur färgen såg ut. Men så här ser den ut när man har blandat. Nu är det ganska viktigt att få till de här, den startpunkten här fram till. Så att den inte blir ojämn eller någonting sånt där. Jag brukar alltid börja med att göra frampartierna, för då är det lättare att göra dem exakt likadana. För gör man klart ett helt bryn så är det alltid svårare att göra det andra exakt likadant. Så då gör jag liksom, utgår jag från början och sen så gör jag fram till brytningspunkten på själva ögonbrynet så att säga. Så ska jag bara gå och hämta lite tops, för jag har kladdat lite grann. Se vart var det? På den här sidan var det här, ser ni. Så då tar jag bara en torr tops. Och så får man ju vara försiktig så man inte tar bort någon mer färg än man ska. Så. Borta. Så kan man även jämna till linjerna om man vill, om man tycker att det inte varit helt perfekt jämnt. Så, då är jag ganska nöjd med min form där. Och man får ju verkligen vara jättenoga med att de blir så exakta som möjligt. För att annars kommer det jätteojämnt ut när man är klar. Eftersom nu, nu fyller man ju i ögonbrynen, så blir det ju mer märkbart om de inte är till exempel lika långa eller om de är väldigt ojämna i formen. Så man får ju se till att noppa dem innan så att man får till det så bra som möjligt. Så man har en bra mall att gå efter sen. Och sen även att om man har väldigt ojämna ögonbryn och inte kan noppa till dem helt, så får man ju också tänka på att man får ändå måla dem när man liksom fyller i färgen så att de ser så jämna ut som möjligt. Eller så får man ju välja då en färg som inte är så avvikande från sin egen hårfärg. Nu tycker jag ju om att måla på huden. Det är ju ingenting man rekommenderar till de som kanske har jätteljusa, som har jätteljus hy och väldigt ljusa strån. För då kommer det se väldigt ifyllt ut. Sen så får man ju välja då en färg som är väldigt naturnära helt enkelt. Till exempel att man väljer en ljusbrun färg och inte går mot brunt om man är väldigt ljus. För då kommer det se väldigt, väldigt onaturligt ut naturligtvis.
Men nu ska vi låta det här sitta i 15 minuter så att det får ta till sig. Och som sagt, är man rädd för sen kanske första gången man gör det, då kanske man inte vill låta det sitta fulla tiden ut. Men man brukar se på just de som har ljusastrål, man ser hur det tar under tidens gång. Så då kan man ju ta bort det när man tycker att färgen ser bra ut. Eller om man är så här, men gud nej, men nu kanske det börjar se lite för mörkt ut nu, så blir man lite rädd och så tar man bort det. Men då får man också tänka på att eftersom färgen inte har fått verka fullt ut så kommer den inte heller sitta lika länge. Man brukar säga att den sitter ungefär i 2 månader allt eftersom de egna hårstråna byts ut mot den naturliga färgen då. Men det märks ju, och alla strån byts ju inte ut samtidigt heller, så att det brukar ändå se, det blir ändå en väldigt naturlig övergång mot när du kommer tillbaka till din egen färg, så får man färga om helt enkelt. Men ja, nu får vi vänta då i en kvart. Så, nu ska jag ta bort mina ögonbryn eller färgen på dem, så tar jag med glasögonen. Och då tar jag bara en svart handduk, eller om man vill ha en bomullstuss, så drar jag bara sådär längs med först. Sen fuktar man den och så drar man.